som jag ska lägga kavajen. Ja, det var lite ungefär kvar.
Ja. Vad är det? Jag stängde den dörren där borta nu. Ja. Nej, men jag tänkte bara på det när... Nu stannar vi ju inte på något ställe... när vi åker åt det hållet. Men vi har likadant om vi säger att man sätter ett släp där borta i den änden av tåget. Ja. Och så sitter jag i släpet och så står konduktören här och så gör han kling i klockan och säger till mig. Ja, ja, precis, ja. Och så är det någon som precis håller på att kliva in eller ut i den dörren. Ja, ja. Som är skymd bakom toaletten. Ja, ja. Och då är olyckan framme, va? Så jag har sagt till konduktören att en stund innan vi ska åka så går dit och så stäng den från utsidan. Ja, ja. Och då är det ingen risk att man nyper någon när dörrarna går igen. Men den dörren, den har inget lufttryck alls. Det går att dra upp den. Alltså den? Ja, det är ja. Jag provar den. Ja, ja, ja. När vi stod där nere. Jaha, hon är väl halv nu. Det börjar onäckligen komma väldigt nära. Ja. Ja. Nej, vad är detta? Expressen behöver vi inte ha. Det låg lite att köra. Då åker vi. Thank you.
Hej då. Hej hej. Hej. Tack själv. Ja, tack själv.